Det här är min köksträdgård. I en by i skogen söder om Växjö i Småland. Skillnadens trädgård och jag heter Sara Bäckmo. Jag odlar i huvudsak grönsaker i min köksträdgård. Och har nästan gjort det till en sport att förse familjen med ätbart från trädgården året runt. Jag odlar också mycket blommor, mest som sällskap till grönsakerna. Och för att njuta när jag är ute i själva trädgården. Men i år är det annorlunda. I år vill jag göra buketter. När jag har delat bilder på buketter på min Instagram, där mitt blomkonto heter Skillnadens blommor, har jag fått frågor om hur jag gör buketter. Och det tänkte jag visa idag. Mitt bästa tips till dig som vill göra buketter, det är att öva. Strunta i om det blir bra eller inte. Du måste öva. Och det du ska öva på, tycker jag, är en teknik där du gör en bukett i det som heter spiralform. I år har jag massor av rudbeckior och de är perfekta att träna på. För de har en rak och ganska kraftig skälk. Men det funkar förstås också bra med andra växter. Förutom att visa själva tekniken tänkte jag sätta ihop en bukett med bara tre slags växter. Vi börjar med sommarrudbeckia. Jag har dessvärre glömt vad den här sorten heter. Innan du börjar göra buketter så ska du tänka på att ta bort blad en bit upp på skälken. Eller alla blad om du hellre vill att blomman ska poppa. Bladen tar onödig plats bland skälkarna i buketten och dessutom smutsar de ner vattnet. Så jag tar bort alla blad på skälkarna. Det här är bronsfänkål med vackert mörkt bladverk och gula små blommor i klasar. Här tar jag också bort blad och skälkar en bit upp på huvudskälken. Och så plockar jag med mig ett gäng jordgubbsblad. Grunden i en bukett som görs som en spiral är tre skälkar som läggs omlott. Skälkarna ska peka åt olika håll och jag ska snart förklara varför. Nu kniper jag ihop buketten, snurrar den lite och lägger på en skälk till. Snurrar igen och lägger på en till. Hela tiden pekar blomman åt ett håll och den nedre delen av skälken pekar åt ett annat håll. För att öva det här kan du helt enkelt bara sätta ihop skälkarna, testa dig fram,
plocka isär och sen göra om allt. Om du håller högt upp på buketten, då hamnar blommorna tätt in på varandra, ganska packat. Om du håller längre ner på skälkarna blir buketten luftigare. Och det här kan du ändra under tiden du sätter ihop buketten och på något sätt ser hur den vill vara. Och vad är då skillnaden mellan att göra en bukett i spiralform och i en vanlig bunt? Om du bara buntar ihop blommorna med helt raka skälkar uppifrån och ner är det inte säkert att alla blommor kommer till sin rätt. De klänger liksom på varandra och skälkarna bänder och böjs för att blommorna ska få plats. Med en bukett i spiralform kan du göra en större och mer välformad bukett. De blir ofta oerhört vackra, oavsett om du har många olika sorters blommor eller som här, bara ett fåtal. Nu sätter jag ihop min bukett på riktigt. Jag varvar sommarrudbeckia och bronsfänkål om vartannat. Nästan lika många skälkar av varje. Bronsfänkålen får titta upp lite över rudbeckian. När jag snurrar buketten syns tydligt vad jag behöver fylla ut med en blomma någonstans. Och så småningom har buketten fått en rund och fin form. Och ja, just det. Det här är vår hund, kapten Kuling. Han är en Newfoundlands hund och tycker om att vara ute i trädgården och hålla mig i sällskap. Jag ska avsluta med jordgubbsblad som en liten krans runt buketten. Då syns de läckra färgerna i blommorna extra tydligt. Och också bladen lägger jag på sniskan, med bladen åt ena hållet och änden på skälken åt andra. Blad från funkia, nävor, rödbetsblad, gräs i knippen och ormbunkar i andra blad som jag använt. Att så att säga binda ihop buketterna med. Ett bastband runt skälkarna innan buketten klipps i en längd som passar vasen. Det ultimata testet för att se om buketten i spiralform är godkänd, ja, det är att den ska kunna stå själv på underlaget.
Sätt nu igång och öva på att göra buketter. Klipp några stjälkar och prova dig fram. Gör om och prova igen. Rätt som det sitter det. Och då blir det riktigt, riktigt roligt att prova nya kombinationer och göra massor av vackra buketter. Fler blommor från mina trädgårdar kan du se på nya bloggen skillnadensblommor.se.